God morgon allihopa. Idag är det en speciell dag. Gissa varför? Jag ska ta körkort. Nu ska jag ha havregrynsgröt och sen ska jag cykla iväg. Och nu ska jag göra provet. Just det! Här, kolla den här muggen. Den här vann vi. Det står systrarna i bergen. Jättetrevlig tjej som startat det. Vi kan gå in och checka dem på Instagram. Ta av glasögonen. Titta rakt. Åh jävlar! Där är jag. Skriv in din namnteckning. Det här nere. Oh yeah, så jäkla snyggt. Stava fel. Det finns inga ord. Nu är det bara uppkörning kvar på snart. Men nu ska jag dra och klättra. Hej, hur har det gått? Ja, klarar det. Klarar det? Ja. Grattis. Vad bra, du klarar det. Jag klarar med 2 poäng. Ja, fan. Ja? Kommer du upp till Bonnierhuset? Nej, jag kommer till Bonnierhuset. Snart kanske jag slipper att cykla överallt hela tiden, men det är härligt att cykla, men ibland vill man ju faktiskt inte cykla. Hej, grattis! Hallå! Du har ingen telefon nu då, så det var grattis. Ja, jag är jättehungrig. Ja, vi ska gå och köka. Åh, vad fint det har blivit här. Det var lite kris nu. Mamma ringde och sa att hon inte kunde övningsköra med mig. Och jag har inte kört bil på 2 månader typ. Så jag vill inte gärna sätta mig i en bil första gången på 2 månader i uppkörningsbilen. Vad gör vi? Firar med lunch? Och det var steak igen. Ja, och här var det torsk. Vet du vad det är? Nej. Freeze-dried ice cream som NASA har utvecklat för att äta astronauterna. Kolla här, space food. Freeze-dried ice cream. Och så har vi såklart bilden jag har tagit på Oscar, Hedvin och Olle. Och här inne i konferensrummet som jag har. Ganska tråkigt då. Det var ett bord med en liten stereo. Ska vi sticka iväg till Solna nu då? Ja. Och cykla hit så får jag lite cykeltur. Jaha, här är det. Ja, så här ser det ut. Det är lite mindre, men... Jag fick för ont. Jag kunde inte klättra. Jag fick ont i magen. Vi ska se om jag kan göra det här istället. Jag får ont i magen av det också. Så jag kan inte göra någonting mer. Så nu ska jag dra och övningsköra med min mamma. Nej, du filmar ju upp och ner. Dina fina. Hej då! Ni får inte missa när jag kommer att köra upp. För det kommer bli roligt. Stay tuned.